Det finns så mycket du vill göra och så mycket häftigt du vill uppleva där ute. Så du har redan väntat för länge. Men då kommer jag aldrig förstå mig. Ja, men då är det din uppgift att bli bra på att förklara. Du är inte blyg, du är otränad. Så hitta människor att träna på. Om du vill bli bättre på att ta plats och leva ut, så finns det alltid vänner som det är lättare att vara sig själv med.